77 October Gentilian 777 777 Sex Virgintilian 777 Quin Virgintilian 777 Quarter Vigintilian 777 Trevi Gentilian 777 Duo Vigintilian 777 Upper Gentilian 777 Vigintilian 777 Novem Decilian 777 Octodecilian 777 Septendecilian 777 Sextdecilian 777 Quindecilian 777 Quartuordecilian 777 Tridecilian 777 Duodecilian 777 Undecillion 777 Decillion 777 Nomillion 777 Octillion 777 Det är definitivt en utav dem som lever. Septillion 777 Sextillion 777 Quintillion 777 Quadrillion 777 Trillion 777 Billion 777 Million 777,777 Yes! Yes, chatten! Fuck yes! Whew. Hello, I saw that they were loose loot to get. Oh yeah, come here, man. Bring the boat. Woohoo! Jävlar vad pulsen går. I waited for you to put the thing in. Ah. The final thing, the gold course. Let's curse, go. Whatever, it's yours. Oh no no. We're only halfway there, man. What? Yeah, look at that to the left here. Yo, give me that shit. Yoink! Clip! Hello, people of this server! We're gonna win, so... Well, give up. Oh, vi förlorar nu, då jävlar. Hello, can you turn off your airplane? It sounds very high. Can you turn off your airplane? It's very high. Hello, static noise man. Can you be static less noise man? Thank you. Woo! Sådär, fixt. Jag stängde av flygplanet. I need to get this white merm thingy gem real quick. Alright, nuclear, let's go! Ah, boggers! Whee! Jag redo med ankaret ganska jävla fort. What? Ankar? Yes. Men hallå! Vadå ready with anchor? Jag är längst bak på båten. Hur tog vi någon skada där? Det är bara bunk. Eller, är det Meggen som är... Hallå, Meggen är här. Oh yeah! Oh! What? Yes! Okay, so I drop you off here. And then I start going to Old Faithful Isle. Yes. Jag antar att de här kombinationerna är utifrån någon gång man har spelat eller något sånt typ. Chatting. För första gången man spelar så är alltid den saken. Va? What the hell? Abusit. Tack. Han är här.
pitiful wretches. Jag är typ här. Au! Can't be waving your sword around like that, man. Lyckat. Så vad ska jag göra? Ta mig upp till fram vänster. Ja, jag ser. Brandman, va? Ro till en annan öj. Ha? Ro till en annan öj. Jag försöker! Brandman! Jag sitter fast! Jag skojar inte. Jag kommer inte därifrån. Jag fattar ingenting. Rosor är röda och violer är blå. Det var en keg i vattnet som Josef körde på. Am I the only one getting launched? Let's see if it works again. Fuck! Yo! What the fuck? Klippa det där alltså. Content creator 9000! Die! I found it! Det var en snabbin. Left axel. Åh, fuck it. Jag hittade en annan. Jag hittade en consistent line up för mig. Jag hittade en annan bugg. Oh jävlar! Han, du lade sig ifrån båten istället. Do it for him. Oj, fuck. Roll. Oh, I'm... Woohoo! Woohoo! If we are lucky. Se hur fan, kila fast i båten. Best placement. Fan! Ja, vi kan ju bara chilla här alltså. Åh oh, jävlar! Oh, jävlar! What the fuck? Hela båten gick. Kanske! Oh! Oh! Är det du eller jag som har den gula fisken? Good day, my friend! I'm just... I'm a curtain, don't mind me, man! I'm a part of the new update! I'm part of the new update! I'm a curtain! What the fuck? What was that sound? Han bara åkte skridskor ifrån mig. Alltså jag tycker nog det är värt att grinda ihop den sista lilla tinan. Luktar den fina, tänker du kanske? Nej, jag vet inte. Det luktar... weird. Jaha. Luktar konstigt där borta på den. Det luktar... Musk, det luktar must... ja. Det luktar gubbe om detta! Jag kommer bara hålla turn in så kommer jag ramma. Han letar efter mig. Okej, YOLO. You only live online. Grön, höger, gul, vänster. Rakt emot den. I see. Snälla, var inte såna som ramar. Oj. Kran där. Grön skjuter. Aj. Oj. I got this boys! Grön med en kran där. You can do it, man. I'm guarding you, man. Fuck the ball. Help the ball. Måste ju fan skaffa något sånt nu typ. Ja.
know. Yep, I know. This is a problem. Oh, low blow. See. En mast gick på dem. Nice. Fortsätt lasta. Yep. De ankrade, de ankrade. Get fucked, you fuckers! De sjönk. Soja! Let's go! Oh! En hoppar i vattnet. Okej, okay. Vi gasar, vi gasar. Laga vår båt, laga vår båt, laga vår båt. Yes, yes. Fan vad härligt, gubbar! Bättre fisk. Kan du slänga bosse på din kropp? Att ta med händer och bara ta ihop, ta ihop. Vad är det för enorm jäkla ashen-nyckel som vi ska sitta? Jag fick en ashen-nyckel här nu. Den är enorm. Oh jävlar, oh shit! Den är lika stor som båten. Ja, fy fan. Titta pappa, vad fint jag gjort där framme. Titta på skall... Åh! Nej men... Nej men... Nej! Den blir ledsen nu, kolla här. Vi löser det, oj. Det löser det, gör det värre, oj. Nej, oj, oj, oj. Det var ju svårt på riktigt. Hur lyckades du det här? Vi rammar dem. Eller ska vi åka upp bredvid dem? Nej, nej. Ska jag åka upp bredvid, jag bara lastar kanonskott. Ja. All right, det är sant. Nu säljer jag av allt om manerna. Ja. Nej, Glut, du kan inte. Nej. Okej. Okay. De hittar dig. Ska vi dra upp seglet eller? Så vi... Eller ska vi ankra när vi är nära dem? Segel vet jag. Då har vi en kuckare. Glut, vad hände? Vad gjorde du precis? Roleplaying, man. Okej, okay, ladies and gentlemen, it's time for Darwin stand-up! Juklar, sätter du också. Yes, what a good evening we're having all tonight, right? Are you having a good time in the audience? Yes! Stupid, yes. Sir, get the fuck out of here! I'm doing stand-up, man! Get the fuck off my stage! Get the fuck... Okay, you wanna do a battle? You wanna battle? Okay. Hallå och välkomna till min stand-up där... Kan ni ställa sluta? Det är raiden av ett band typ som bara springer upp och... Har ni hört den där om... tomat som skulle gå över... Ursäkta, kan ni ställa... Sluta! Ställa! Över gatan! Så ketchup, kom tomat så går vi! Tack, you've been in the wonderful audience! Ja, det hjälper inte att du får olika grejer. Hey Phoenix, are you finding it now that you're a bit further in? Difficult on the other difficulty. I play with Darwin and we just could not kill the first boss. So I realized it's gonna take all of my fucking energy to do that solo. That we couldn't even get close when there were two of us, you know? So I restarted on a save on a bit easier difficulty. I'm playing on hard right now, so yeah, it's a lot easier for sure. Crap.
Jävlar, vad fokus mode alltså. Men alltså, jag är helt jävla investerad nu alltså. Jävlar, vad kul. Oh, jävlar! Fan, vad rädd jag blir. Oh, what the fuck? Vänta. Ser ni armen bakom honom? Ser ni att han har en arm där bak? Precis bak. Där. Ser ni? Det ser ut som att han har satt sig på någon. Det var någon som satt där och han bara... Vem? Vad var det för stackare som satt där bak? På en arm som sticker ut. It is the seat of the world. Nej, jag gjorde en jävla svenske! Taktik, alltså. Åh, jävlar! Åh, jävlar! Nightbot has... Nightbot is dead today, I think. Yes. Ha kick-off! Ja då, nuclear har den. Nej, det är lugnt, jag fejkar. Oh shit, oh fuck, oh shit. Ta den. Jag got it. Oh shit, aj!